De bägge lagen som vi har på älvsidan nu, publiken fattar vad vi menar, är i 1-0-ledning. Björke på bana nummer 1 mot Hovmantorp. Löftadalen, Rödbyxa på bana 2 mot Unnaryd. Ett Hallandsderby, mina vänner, i stort sett. På bana nummer 2. Klart för andra draget. Vi är igång på bana 2. Fingersen som startar. Unnaryd gör sitt yttersta för att om möjligt hålla de övriga ifrån sig här nu. Där Adrian Pettersson väl är ankaren nu för Unnaryd. Björke, urstarkare skötar på bana 1. Jajamän, är på väg kanske att eliminera Hovmantorp. Smålänningarna ifrån den här första matchen i alla fall. Ja då, där kommer signalen. Vi skriver en 3 på Björke. SK, en mycket, mycket fin inledning av Björke. Som alltså väger 600,9 kilo. På bana nummer 2, Unnaryd. Är den på väg tillbaka att kvittera? Jajamän, kanske. Har en ledning nu på metern ungefär. Mot hallänningarna ifrån Frilleså som är rutinerad. Har en fin, fin ställning. Ligger bra med repet rakt igenom laget. Och där börjar kraften också att gå mot älven igen. Löftadalen stampar nu meter för meter, decimeter för decimeter. Och då är frågan, kan Unnaryd, kan vi komma tillbaka? Hyltegänget. Ja då, Pettersson ankar längst bak där nu på kyrksidan. Vad har vi kvar? Kan vi få fäste för klackarna eller? Ett prestigefyllt Hallandsderby, länsderby på bana nummer 2. Men 1-0 ledning för Rödbyxan i Löftadalen efter det första draget. Och där var bränslet.